Hey, Luke, kan du möta Oliver idag? Och idag ska jag prata om det viktigaste ordet i marknadsföring. Det viktigaste ordet som finns i marknadsföring är ordet du. Din text ska alltid vara personlig och du ska tala direkt till läsaren, och det gäller genom att använda ordet du. Du ska ta med läsaren på en resa och du ska förklara för kunden hur du är lösningen på deras problem. Och till slut ska du få kunden att agera så som du vill att de ska göra. Ett exempel här. Köper man denna golfklubba kan man slå 100 meter längre än ens bästa vän. Det här exemplet talar inte alls direkt till den personen du försöker sälja. Vi tar det igen. Köper man denna golfklubba kan man slå 100 meter längre än ens bästa vän. Det där lät inte särskilt bra och inte särskilt säljande. Men om vi tar ett bättre exempel, samma mening, men vi gör om den till mer personlig. Med denna golfklubba kan du slå 100 meter längre än din bästa vän. Då, i det här exemplet så målar du en bild i huvudet redan att den här som lyssnar på dig är redan på golfbanan och ser sig själv slå 100 meter längre än sin kompis och sin bästa väns min när han ser hur långt du slår helt enkelt. Så det första exemplet är väldigt opersonligt och målar inga bilder i huvudet på kunden, medan den andra med denna golfklubba kan du slå 100 meter längre än din vän. Då är kunden redan på golfbanan och föreställer sig när den slår 100 meter längre än sin bästa vän och ser hur knäckt ens den här bästa vännen blir när de märker hur långt man slår. Så när ni skriver säljande text, försöker sälja åt en person, tala direkt till kunden, var personlig och helt enkelt ta med kunden på en resa när du målar upp en bättre värld för dem med din produkt. Använd ordet du. Så imorgon har vi Lucia, lucka nummer 13, och då återkommer vi såklart. Hej då!